Havet skummar och ända bort till Sådoön, Vintergatan. Det är ju såklart när man har den synen att man ska ha ett jobb. Och där satt då Tore i att det ger man den här vidunderliga utsikten. Ja. Och man kritade lite tavlor. Mm. Det är såklart att man inte förstod det. Att måla är att skapa världen ny. Att med en pensel, duk och några valda färger sin stämpel trycka på ett stycke liv. När jag valde den tavlan där inne så fick jag ju själv välja den. Och vad jag ser i den, det är inte säkert att Birgitta ser eller vad. Men det finns något bortom bergen, bortom blommorna och sången.